en liten molnig och lite lätt regn imorgon. Jag skulle varit ute och cyklat här i morse en snabbis innan jag drog iväg nu, men vaknade till regn när jag stannade hemma. Men nu är jag på väg mot tågstation och som ni ser så var golfklubbarna med. Det är jag och Oskar ska till St. Moritz spela golf 3 dagar. Det blir typ, vi spelar eftermiddag måndag, vi spelar tisdag, vi spelar onsdag, sen drar vi tillbaka till Engelberg. Så vi ska dit och spela golf och fota för Schweiziska turistbyrån och St. Moritz golfklubbarna som vi ska vara på där. Så det är det som är planen. Och som ni har sett, jag har inte alls hunnit med mycket golf i år, eller hittills sommar, för det har varit fokus på cyklingen. Jag har liksom inte hunnit med helt enkelt, så det ska vara kul att få tre dagar med golf nu på de här fina banorna där borta. De kommer garanterat vara magiska. Oskar, han har brunnit in riktigt mycket på golf och spelar sjukt mycket i sommar. Jag ska fråga honom hur många runder han har, men det måste kännas som att han nästan har 40-50 runder. Vi får se vad han säger. Men så vi ska ta tåget ner till Luzern, hämta en hyrbil och därifrån ta oss bort mot St. Moritz. Så vi ses, så kanske inte behöver filma så mycket på vägen, utan när vi är framme i St. Moritz. Jag tror vi kommer att ha ganska tajt. Det hade varit skönt för att slå lite bollar innan vi drar ut, men vi kommer få lite tajt innan vi har tea time. Men så bort mot St. Moritz. Det är längre. Ja. Svårt. Så ni ser, vi är framme i Engadin, eller i St. Moritz, och är på SOS golfbana där vi ska spela idag. Vädret kanske inte är det bästa. Det väntas komma regn och åskskurar, så vi tog en bil och ska skynda oss och se om det går att spela. De andra dagarna kommer det bli lite bättre väder. Kommer vi se vira mer, men vi är igång, hål 1. Oskar, du känner dig redo? Ja, vi får väl se. Jag frågade, hur många golfrundor du spelar i sommar? 30-40. Ja, jag sa 40. Det var det ungefär. Okay, ja. Men vi är redo. Vi kör. Ska vi visa banan som sagt framåt. Jag tror den är lite tricky. Kom in. Fairway. Fairway. Ja, det är okej. Okay. Det är alltid okej. Vad händer? Var ska jag stanna där? Och vind. Svår par 3. Ja, det är också vinden lite. 145. 149 till Cara Green, men spelas 137 då, men det är motvind. Ja. 7 eller? Ja, jag tror det. Ja, jag tror det. 7. Ser ju längre ut. Ja. Nej, jag väntar. 6. Vad tar du nu? 6. Ja, vi får se. Bra tryck. Vänster. Vad fan gick den? Nej, typ ut. Okej. Okay. Lång. Lång. Håll 7. Här ligger andra slaget med 7, så skulle man gå ner till en 6 på första där som hamnar bak i skogen, så alltid fel beslut. Känns som vi skulle kunna ha lite regn snart. Lite lätt, va? Lite lätt, de här målen ser inte så jävla bra ut. Man kan säga efter jag sa att vädret, det är på väg in. Det kommer riktigt mycket vind nu, så jag tror att stormen är på väg. Du får typ sikta mot träden där på höger sida, ser vi. Oj, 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 oj! Mellan bunkrarna, va? Mellan. Det var sjukt. Ja, lite kul. Precis att vi sa att moln, de mörka molnen börjar närma sig, så bara steg vinden. Och där kommer åskan, shit. Ja, jag tror det är dags att vi söker skydd där snart. Läskigt. Halfway house vill vi dra, skulle vi dra till ju. Ja, eller hur? Om det är öppet, hon sa att det kanske stängde förra. Det ser inte så bra ut.
Det var lika bra att ta en paus, köra tillbaka så att vi kunde till klubbhuset för att gå in och sätta som kaffe och avvänta det här vädret. Det var riktigt stökigt. Och så att det började blixtra åska, då är man inte sugen ut på golfbanan. Otur, vi hade ändå kommit in med bra flyt här efter 6-7 hål. Ja. Jag ska bara se sådär. Okänslig. Det var så samma väg tillbaka. Ja, vad tur vi drog tillbaka. De stängde faktiskt banan under kommande 2 timmar. Så vi drog tillbaka till hotell och invänta sig för att bli något kvällsväder. Lika bra. Här är en skona. Det är en ny dag och nya möjligheter här. Det blev ingen mer spel igår kväll. Det bröt aldrig upp och blev sol, utan det regnade hela kvällen. Så nu, ny dag här, morgon. Vi är i Samedans golfbana och ska spela en runda. Klockan är snart 8, så lite halvrugg imorgon. Men ser bättre ut, du ska sträcka upp framåt också. Så här kommer det bli en fin runda. Så bara träna lite puttning och se om man kan få in den. Det är nu det börjar. Sol. Sol och regn. Ja. Lite härligt. Kom solen äntligen. Det började regna lite på första tee. Men nu ska de försvinna. Men jag har lagt märke till min bag. Det är inte nya spärgen jag har här. Men det var typ, det var de klubb jag hade i Stockholm för länge sedan. Så säkert 10 år sedan mer som jag ställde ner en bag, ja, i källaren i Engelberg för att ha. Så jag spelade dem de sista åren här nere. Roligt på gamla Mizuno-klubbor. Och de funkar ganska bra. Och det som är roligt är en TaylorMade Burner 4 hybrid här. Den går så jäkla bra, så till och med jag letade bägge i Stockholm efter att jag kom hem förra året. Eller bara flyga hem den här. Det är lite kul. En gammal klubba som ändå funkar så pass bra. Nej. Ja, lite vänster. Måste gå på flagg ju. Eller hur? Det är några fina hål här med morgonljuset, men tappar spelet lite. Vi är på foto och filma och fixa lite. Så nu skickar jag ut 2 out här. Förra hålet skickar jag också, ja, nästan 2 out. Så det är skönt. Måste komma in i spelet igen. Och leta. Går och leta boll här så här. Lite härlig omgivning, bergen, men ändå också att det är ganska platt här nere vid golfbanan, så är det omgivning av bergen, så att målsområdet ligger mer upp bakom själva skidområdet. Sen har vi in i den dalen upp där, lite mer där borta, ligger Diavoletsa, där jag har varit och tränat på hösten, typ oktober. Schweizarna har ju typ prenumererat eller äger en glaciär för träning. Nästan. Nästan. Där kattar vi. Den får du vara med. Säger du, spelar kanske inte det bästa, men ganska fint ändå. Ja, det är fint. Kvaliteten bättre än igår. Det blandas. Ja. Alltså resultatmässigt tycker jag, men det är sjukt fint här. Ja. Det känns som banan här. Nu var vi och spelade i regn igår, men att den här håller snäppet högre kvalitet än den borta i Sos igår, så lite finare griner, härliga fairways och ganska härlig omgivning. Det är berg på alla sidor, dock ganska öppet ju som sagt. Snyggt, bra. Ja, här. Trevligt. Du orkar inte ta med kepsen. Nej, exakt. Och
Ah, skönt, drog en lunch. Nu ska vi tillbaka på hotellet. Vi kollar igenom lite bilder, vad vi fått, ladda upp. Så ska vi faktiskt tillbaka hit vid 4. Ska vi köra en, får se för att bli en hel runda. Det var egentligen inte meningen att fota och filma lite mer då. Kunna bara fokusera på det. För nu när man gör, ska jag spela och ska fota och filma lite. Det blir fan lite kaos. Det är svårt att hålla igång sina egna spel. Så därför i eftermiddag kanske blir lite mer fokus att just fota för att få lite fint kvällsljus. Så det är planen. Skönt. Om det kunde komma in lite kvällsljus. Ja, det tror jag. Faktiskt sjuk garageplats där. Det är som två våningar så man får sätta in nyckeln och dra upp. Nu stod inte en annan, men vår plats är under. Lite sjukt. Bra optimera ytan. Där ser ni. Ska vi ut igen? Nu ser ni. Nu är bilen på fel ställe. Nu är bilen under. Här såg ni i morgonens spel, jag glömde visa hur det gick. Det kanske var för att det inte gick så bra. Oskar gick i alla fall på 34 poäng plus 2. Och jag skrapade upp 27 poäng. Så lite bättring där kanske. Men det var ändå fin runda av Oskar. Vi spelade inte om något. Borde kanske ha kört om något. Här kan vi spela nu om något. Ja, pengar. Eller en dyr middag här i Schweiz. Se, vi tänkte spela första 9 här och inte filma så mycket. Få fokusera lite på spelet. Komma igång lite bättre än i morse. Sen kan vi se när kvällsljus kommer in. Får man ta upp kameran lite mer. Sjukt, det där trädet som var banans äldsta träd över, ja nu sa jag någon 100 år eller ännu mer, välte igår i stormen när vi var och spelade på andra banan. Sjukt ju att det blåste så mycket. Den där var ju sjukt nära. Det är skönt att jag hade haft den på film också. Ja. Men det är... Men jag vet inte, jag filmade inte riktigt dig. Så. Tackar. Snyggt. Tack, tack. Tack. Bra, ännu en runda. Ja, det var väl... Det var ju kul, men kanske lite mycket för 36 hål. Lite kanske. Fan, det är faktiskt... Jag har aldrig gått 36 innan. Nu körde vi dock bil, andra ju. Så får ju lite hjälp, men jag har aldrig gått mer än 18. Vi pushar i gränsen här. Men jävlar. Super. Det var skitfint, men jag menar, man kanske tappade lite här i slutet. Ja, det är svårt. Det är faktiskt jävligt kallt på slutet också, så nu ska fan hem äta middag här. Håller på att packa ner prylarna och ska rulla bort mot banan. Det var den banan vi spelade första gången som vi ska spela på nu. Bädd ser OK, lite som igår, lite molnigt på morgonen. Jag glömde ju summera gårdagens andra runda. Det är faktiskt lite mycket bättre. Kanske lite för att fokusera lite mer spel. Så jag gick in på 37 poäng och då jag spelade på mina 17,2. Så gick jag nästan på handikapp. Det var egentligen sista 3 hålen. Det blev riktigt kallt och ruggigt så... Sköt bort med sista 2 hålen. Men så det blev typ på handicap. Så det var skönt. Fick ju ta Oskar en runda så blev 1-1. Så det kanske idag som är avgörande då. Men i vilket fall. Vi rullar bort mot banan. Så ser vi lite vädret. Vad som händer och hur mycket jag filmar. Det blev en hel del slag i år ändå alltså, på kameran. Så det kanske inte behövs så mycket mer. Men vi drar bort från banan ser vi lite hur vi gör.
Vi är inne på hål 13 på rundan här sista dagen. Går hyfsat. Oskar spelar som en gud. Nu hade han lite dåligt. Han ligger minus ett, jag ligger plus ett. Så tight match om man säger så. Men banan har varit rätt mycket bättre än förra gången när det regnade. Så faktiskt rätt skön omgivning. Men idag är mer fokus golf. Så vi ska avsluta rundan. Sen rullar vi tillbaka mot Engelberg. Men det har varit en del golfbild på den här episoden. Men det har varit många som har efterfrågat det. Så jag hoppas ni är nöjda nu, så kanske det kommer mer framåt. Ni har säkert, nu är det ju slutet, men ni har sett, igår filmade jag en del med A9 med slow-mo-funktionen. Det kändes som det blev ganska bra. Sen var det mycket GoPro. Idag har jag använt har jag använt RX100. Den känns också nice, man kan komma in lite tajtare med zoomen. Sen har vi Oscar, och du har kört din R5. R5. Vad säger du? Du bytte till R5 nyligen. Ja, RX100. Hur nöjd är du? Sjukt nöjd. Den är jäkligt nöjd. Vad körde du innan? Reflex. Ett. Ett Mark. Vad heter den? Fast jag kan inte. 1X, vad fan heter den? 1X Mark 3. Ja. Den var bra också. Ja. Men den här är bättre, så nu går man och funderar på att köpa en R5, men det ska jag inte göra. Men däremot kanske en A7S3. Ja, nog om det.